får vi se. Nu har myggen definitivt anlänt. Vi får se vad det betyder. För dagens fiskande. Sanslöst vacker kväll om inte annat. Vi hoppas att djungeloljan fungerar på den gamla individen. Jag ser att den där kom först. Sikta på lite större så. Härligt solsken. Feel it. Det här är sommar. Förutom myggen, men de får vi leva med. Iväg på lite äventyr. Efter en liten minigädda så hoppas vi på någonting större. Mm. Hej, jag har en mössa på mig. Och myggar. Ja. Just det, men det där är faktiskt dagslämmer, så det var inte mygg. Förhoppningsvis så vi kan skaka av oss dem om vi åker. Har du? Ja. Åh, perfekt. Fan, jag kastade ut nu. Vänta, håll kvar. Jag ska väva in snabbt som fan. Det här var den minsta gräddan jag fan sett. Nej, men titta. Vilken sötnos. Jag kan ju lyfta den här. Ja. Det är som en... Ja, na, fan. Vi skulle göra 100 centimeter. Du, det missar noll. Där har vi en... Our friend, Mr. Park. Hej då. Jakttid här igen, känns det som. Oj, såg det. Jag skrämde några små fiskar. Jag bara... Nej, fan! Den där var rejäl. Såg du det? Bara tvärstopp. Men jag jävla hårt på. Det var ju den där. Ja, det måste ha varit den som vi såg. Den bara... Turn around. Han sprang ut oss. Nej, han sprang ifrån. Jo, sådär vill jag inte ha. Vi safear lite grann.
24. Ja, mamma, vad fan är det där? Nu ska jag runda runt här och se. Var for han nu då? Där går han. Fan, nu är det snart vid våran bil. Men du, mysigt. Vad fan, vill du fiska i fred? Fan, vill du bråka med någon jävla helg? Nu kan jag knäppa, med ett klaff kan jag typ knäppa 5 mil. Ja. Det är kul om den där står kvar när vi ska hem sen. Vi bara, hallå? Vad fan ska vi göra då? Kan? Ja, kolla. Oh, men du. Nu fick jag med det. Shit, alltså han bara jävla hoppar rätt in i vattnet. What the fuck? Ja, det, han har skrämt många jävlar, tror jag. Du, jag kan säga, tror du hade skit i byxan? Tänk om vi hade stått där. Ja. Vi var där för några minuter. Det var det jävla. Han bara tvekade. Han började simma en färdigt jävla. What the fuck? Där pekar mitt finger. Vi måste åka dit nu. Det var så här högt uppe. Alltså. Bara, alltså, kör nu, Micke. Ja. Den hoppade på ytan. Stutt. Alltså, fy fan. Alltså, på en gång, seriöst. Ja, memorera vart det var. Ja, jag memorerar exakt vart det är.